På torsdags löper Annie Lööfs sonderingsuppdrag ut. Centerledaren har då haft en vecka på sig att komma fram till en lösning på regeringsfrågan. Jenny Meidstam, statsvetare vid Södertörns högskola och Expressens politiska expert, tror att Annie Lööf kommer att be om ytterligare 7 dagar, och det finns inget som säger att hon inte skulle få det eftersom de andra sonderarna har haft 2 veckor på sig, säger hon. Att sonderingen kommer landa i någon konkret regeringslösning är Jenny Meidstam kritisk till. Detsamma gäller statsvetaren Anders Sundell vid Göteborgs universitet. Annie Lööfs förhoppning är att frågan ska lösas genom att Socialdemokraterna ger sitt stöd till en alliansregering. Då skulle alliansen hålla samman samtidigt som Sverigedemokraternas och Vänsterpartiets inflytande neutraliseras. Men det ser både Jenny Meidstam och Anders Sundell som orealistiskt. Stefan Löfven kommer inte stödja en alliansregering, säger Anders Sundell. Enligt statsvetarna finns det endast ett fåtal alternativ där Centerpartiet spelar en viktig roll. En blocköverskridande mittenregering. Ett alternativ är en blocköverskridande mittenregering med Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Liberalerna och Centerpartiet. En sådan regering skulle inte ha egen majoritet, men oppositionen, med Vänsterpartiet till vänster och de övriga till höger, skulle vara splittrad. Därför skulle det finnas stor sannolikhet att till exempel få igenom en budget, säger Anders Sundell. En avgörande fråga är vem skulle vara statsminister i en sådan regering. Annie Lööf vill inte sitta i en regering ledd av Stefan Löfven och vice versa. Så där måste någon i sådana fall ge med sig, säger Anders Sundell. En liten mittenregering med C och ett annat teoretiskt tänkbart scenario är att Annie Lööf lyckas förhandla fram en liten mittenregering som endast består av Centerpartiet och Liberalerna. En sådan lösning skulle enligt statsvetarna kräva att de 2 största partierna, Socialdemokraterna och Moderaterna, ser detta som ett sista alternativ för att undvika omval. Och det tror varken Jenny Meidstam eller Anders Sundell kommer ske i detta läge. Det enda som skulle tala för det är att Socialdemokraterna ur deras synvinkel skulle kunna splittra alliansen mer, säger Anders Sundell. En ensam socialdemokratisk regering. Ett tredje alternativ som Anders Sundell ser är en ensam socialdemokratisk regering där Centerpartiet och Liberalerna inte sitter i regeringen men samarbetar med S. Regeringen skulle förhandla med Vänsterpartiet och Miljöpartiet i vissa frågor och Centern och Liberalerna i andra. C och L skulle på så sätt få ett visst inflytande utan att de behöver ta ansvar för allting en sådan regering gör, säger Anders Sundell. Även om Annie Lööfs sonderingsuppdrag inte leder till något konkret tror Jenny Meidstam att det kommer att öppna upp i diskussionerna över blockgränserna. Ingen direkt skugga kommer heller falla på Annie Lööf om hon inte lyckas, menar Jenny Meidstam. Då kan hon i alla fall säga att hon försökt att ta ansvar för Sverige, säger Jenny Meidstam.